onsdagen så fylldes badplatser runt om i vårt område för att uppmärksamma att det var simborgmärkets dag. För många så har det blivit en tradition att ta simborgmärket varje år just denna dag. Lite extra speciellt är det för att simborgmärket just i år fyller 80 år. På badplatsen i Svenshögen och Talbo som nyheterna stod besökte på onsdagskvällen så simmade stor som liten 200 meter och fick sedan ett simborgmärke märkt med 2014. Då står vi här med Elin, simlärare i Svenshögen. Simborgmärkesdag är det idag. Vad är syftet med den här dagen? Syftet är att uppmärksamma simkunnigheten hos både vuxna och barn. Vi tror att det är viktigt att även barn ser att vuxna också kan ta märken och visa att de är simkunniga. Ja, och vad har man gjort här idag nu? Man har simmat 200 meter. Och när man har gjort det så har vi skrivit upp dem på en lista där vi själva slår rekord varje år. Och så har man fått ett gratis märke. Är det många som har varit här idag? Ja, det är en hel hög, men vi väntar på fler, så att det kommer nog mer. Ska se, vad heter ni för någonting? Lea. Agnes. Och ni har varit här och simmat då på simborgmärkesdag? Jajamän. Ja. Var det varmt i vattnet? Ja. Absolut, det är den varmaste dagen i år tror jag. Eller, ja. I vattnet i alla fall? I vattnet. Ja. Hur var det att simma 200 meter nu då? Det var skönt. Ja. Brukar ni bara här? Ja. Vi går ju på simskolan, så ja. Är det viktigt tycker ni att barn läser simma? Ja. Ja, för om det händer något så är det ganska bra om man är ute och åker på båt eller något sånt där. Men de flesta som åker båt också, de kan ju ofta simma. Så. Ja. Ja, och det är väldigt bra att man kan simma för det fall om man blir utputtad och man inte kan simma. Simborgmärkets dag uppmärksammas över hela landet den 16 juli och i grannkommunerna Orust och Tjörn så utmanar man i år varandra i hur många deltagare man kunde få ihop som tog simborgmärket idag. Det blir nog bra.